Det är måndag den 15 september. Varmt välkomna till veckans EFN råvaror där vi idag ska prata om en orubblig guldrush, varför silver har uppsida och om varför Europa vill bryta mineraler på månen. Och vid min sida har jag Gabriel Mellqvist, som vanligt. Många spridda ämnen idag, men man kan ju se månen som en gemensam nämnare, för dit ska också guldpriset. Vi ska höra mer om det snart. Spännande, bra teaser där. Men vad ska man säga om veckan? Det är ju en tung centralbanksvecka. Många räntebesked och absolut viktigast från Fed på onsdag. Hur kommer det påverka råvarumarknaden? Ja, men det har nog påverkat guldpriset redan, eftersom en lättare, mjukare centralbank absolut är en av många drivkrafter för ädelmetallen. Det är också en vecka där vi fått utspel från Donald Trump rörande samtal med Kina i de här handelsöverenskommelserna. Kan också bli en viktig parameter att hålla koll på, eftersom Kina är en viktig råvaruköpare. Ja, det är de ju, och på tal om det så har vi fått lite svagare signaler därifrån under natten till idag. Framförallt detaljhandel minskar och industriproduktionen. Den ökade 5,2%, men det var ändå minsta ökningen sedan augusti förra året. Men vi ser väl inte några jättereaktioner på detta, inte i oljepriserna heller. Å andra sidan så har ju oljepriserna aldrig riktigt lyft, eller de ligger ju på någonstans mellan 60-70, närmare 60, så kanske är de för låga för att en kinesisk avmattning ska trycka ner oljepriserna ytterligare. Det verkar ju finnas en syn på att det produceras lite för mycket olja i världen just nu. Och kanske att man tror på stimulanser. Kan lyfta Kina längre fram om man nu har råd med stimulanser. En tillbakablick då från veckan som varit, så kan vi väl konstatera att Brentoljan är upp 1% på en vecka, 66,70 dollar. Kaffe- och kakaopriser fortsätter upp 3,5 respektive nära 6%. Och guldruschen, den håller ju i sig. Handlas sidled. Sidledes de senaste dagarna. Jag kan flika in laxpriser som har stigit 8% på en vecka, även om laxpriserna på ett år är tämligen tämjda. Guldpriserna har gått väldigt starkt in i Fed-beskedet. Nu vet ju alla om att Fed-sänkningen kommer, så den kanske inte driver priset just nu. Jag skulle säga att guldet handlas lite i en sidledes kanal för närvarande. Och ännu bättre för silver, upp 2% och platina upp 1%. Lundin Gold backar dock 4% idag, men där kanske det också är vd-byte som spelar in. Mycket möjligt. Intressant nyhet från Thailand däremot, där man väl överväger en guldskatt. Bloomberg har den här lite udda storyn. Tydligen säljer man mycket guld. Det handlar om fysiskt guld ut ur Thailand. Så till den milda grad att stigande guldpriser på något sätt har bidragit till en valutaförstärkning. Det här vill inte Thailand ha. Man vill ha turister in i landet, inte för stark valuta. Skatt kan vara en möjlig väg att få bukt med det problemet. Problemet med stigande guldpriser, om det nu är ett problem, har i alla fall, som vi var inne på nyss, mattats av lite grann de senaste dagarna, men vi har ju nya rekord på löpande band. We are between 3,500, 3,600 indeed was 675 was the record, and we are having a record every month almost at the moment. We do see a couple of days now gold is actually more stable, and we are waiting for the next breakout above 36.45 to see what it's going to do next. We do think that the price might go up a little bit further after the actual rate cut happens. And also we do see that the dollar might rebound a bit. That's a threat for gold. But in general, the gold strength is going towards the 4,000 mark on the medium to long term. Det där säger alltså Bas Kojiman som driver den Luxemburgbaserade kapitalförvaltaren DHF Capital. Han ser geopolitisk osäkerhet som den stora drivkraften bakom guldruschen. Jag reagerade på det. Det går förstås att hitta många förklaringar, men geopolitisk osäkerhet har ju inte drivit upp oljepriserna i år. Däremot så kan det ju tillsammans med köpande centralbanker vara en faktor bakom guldpriset. Silvret har ju gått starkt de senaste dagarna och veckorna, men har inte riktigt hängt med i guldrallyt. So you see silver had a two or three weeks a 2% run. Those are really good for catching up a little bit. Silver, I think, is still undervalued.
And I think it's still something that's a very interesting investment opportunity for precious metals buyers. I think central banks are more focusing on gold and, for example, focus on silver. Also, the larger hedge funds do the same. So I think silver is not always top of mind for everyone. It is still, of course, a very precious metal, very rare metal that is running out of stock. So it is a good asset to have. And I think on the long run, we will see silver making new record highs as well, and following the gold in its footsteps. Ja, bra nyheter för många investerare och centralbanker vad gäller guld i alla fall. Men det kanske finns nackdelar framför allt för smyckeskonsumenterna. Ja, vi hade ju önskat att det inte går upp så här fort och så här mycket alls, utan vi får ju hela tiden hitta nya lösningar, för kunden ska ha fortfarande möjlighet att köpa guld, och det finns ju en gräns på hur mycket man kanske kan ta i sin plånbok. Men så att för oss, dels av den anledningen, skulle gärna få stanna. Alltså det är klart att det påverkar jättemycket på det viset att folk får se över sin privatekonomi väldigt mycket, för det har varit tuffa tider. Och det som vi känner av är ju dels att de kanske funderar, de köper ju fortfarande vigselringar och ska gifta sig, men de kanske tänker, finns det något sätt vi kan få dem billigare? Ja, det säger Anna Danielsson, guldsmed på Smyckesvalvet, och hela den intervjun, hela smyckesbranschen längtar efter lägre guldpriser, den finns på efn.se. Hon säger dock också att kunder fortfarande vill ha guld i en längre version av den intervjun. Tänker att det här borde ju vara någonting som spelar in i flera smyckesbolag. Ja, det borde ju leda till högre råvarukostnader. Frågan är väl dels hur mycket av det man kan flytta vidare till konsumenten, och dels hur mycket du kan byta ut guldet eller spä ut guldet för att manövrera runt prisuppgången. Kan vi passa på att tipsa om en analys som vår kollega Peter Hedlund har gjort om Pandora. Han köpstämplar ju det danska smyckesbolaget Pandora efter en tidsnedgång, ner 33% i år, 24% på 3 månader. Det är inte bara silverpriserna som är viktiga för Pandora som spelar in där, även tillverkning i Kina och försäljning i USA. Men ett intressant case. Oavsett. Mycket, jag vet inte hur mycket guld är i snitt Pandora-smycket. Framförallt silver. Att det är lite lägre prislapp. Men jag tycker att riktigt guld och silver är värt att stanna upp vid lite extra. Vi pratar om pappersmarknader, om ETFer och abstrakta prisrörelser. De kan skilja sig från priset på verkliga guldtackor. Det berättade Bas Koyman, som säger att han gärna passar på och investerar och även förvarar och försäkrar fysiskt guld. Correct. Yeah. And it's part of our strategy to have physical assets as well, as the price of physical gold is still different than the ETF price of gold that most traders are using. We see a lot of inflow on the ETF side, but there is a great deal of extra opportunities when you're dealing with physical gold. It's a little bit more difficult in handling, of course, and storing, but it is something we do for many years. Han beskriver det lite grann som att köpa och sälja lägenheter. Det finns avvikelser i priset. Man kan passa på när det finns ett tillfälligt utbud som kanske handlas till lite rabatt och sen sälja det dyrare. Han berättade också, vilket var nytt för mig i alla fall, att Dubai är en viktig ort i det här spelet. Almost 90% of gold worldwide flows through Dubai, with 5 of the biggest refineries there. Where we have contracts with to buy and sell. So we actually have a physical asset, but also a very liquid asset, as there's so much supply and demand in one city. Ja, väldigt spännande. Men ska vi gå vidare till gruvbranschen? Vi har ju fått en stor affär därifrån. Stämmer. Anglo American och Teck Resources ska gå samman. En väldigt stor affär om den blir av. Den näst största i historien enligt Reuters. Man skapar också världens 5:e största aktör inom koppar. Vi pratade om det här i Börslunch häromdagen. Det kan få implikationer också för Stockholmsbörsen. Anglo, de är 8:e största kopparproducenten globalt, och sen Teck är 3:e största zinkproducenten. Och det vi har sett är ju att när det blir konsolidering
Då lyfter ju lönsamheten. Det har vi sett när vi gjort studier på det här. Så det här är ju en trend vi kommer kanske se mer i mining. Och då kan man ju tänka att Boliden är 98% free float. Det finns liksom inga starka ägare i det. Och ett fint bolag i grund och botten. Så spekulation kring Boliden, som ofta dyker upp som så här utköpskandidat, lär ju bubbla upp igen. Svensk gruva kan bli en utköpskandidat och allt fler är ju intresserade av brytning av både ädelmetaller och mineraler. Ja, så är det verkligen. Och vi har ju sett egentligen flera steg från Europa den senaste tiden att försöka bli mer självförsörjande. Det är någonting vi pratar om ganska så ofta i det här programmet. Men det blev väl inte minst tydligt i Ursula von der Leyens tal till unionen för en vecka sedan, den 10 september. Man sa ju bland annat att man vill ha egenproducerade och billiga elbilar, alltså helt tillverkade i Europa. Vad ska man säga om det? Att vi har en bilbransch som går på knäna och säkert gärna vill producera elbilar. Frågan är om de vill producera det billigt. Jag vet inte hur långt bort man är från en realistisk råvaruförsörjning. Om det här egenproduktionen involverar att vi ska bryta mineralerna som behövs själva också, så kanske det kan dröja ett tag. Men det låter som en trevlig vision. Det var ju ett linjetal som underströk den här energiagendan som vi ändå pratat mycket om, som du säger. Precis, och förra veckan så släppte även EU-kommissionen en rapport där de här oroliga geopolitiska tiderna bekräftades och även planer på att bryta mineraler på månen. Då, för att man kanske ska se det som ett tecken på desperation för att... Eller ambition. Ja, beror på hur man ser det. Men vad ska man säga om det? Enligt rapporten så vill man undvika att vissa länder får kontroll över viktiga råmaterial så som OPEC idag har över oljan. Ja, och då hoppas man att kunna gräva upp dem på månen istället. Det låter som att vi kommer att skriva ett nytt spännande kapitel i mänsklighetens historia av bråk om råvarutillgångar. Jag tycker det låter lite som science fiction. Det var så jag tänkte också, men sen så pratade jag med Ted Elfhagen, grundare av Rymdkapital, Sveriges och Nordens första investmentbolag inom rymdindustrin, om just detta. Och han säger att det faktiskt inte är så science fiction som man kanske kan tro. Problemet är att vi vet inte riktigt vad månen innehåller ännu, och det är därför vi ser redan nu ett race till månen där en del misslyckade och en del lyckade försök, och där man är lite orolig. Vad betyder det här? Kommer Kina till exempel vara först dit och claima ett stort område som vi inte får vara på sen, till exempel baksidan av månen? Eller kommer vi alla att leva i harmoni på månen också, som vi gör här på jorden? Så vi får väl se vad det riktiga svaret är. Men det är inte science fiction. Vi har kunskapen, vi ser redan nu om man tar vad LKAB gör för framtiden. De håller på att titta på gruvdrift under jord i nästa lager som kommer vara helt autonom med robotar och inte kommer ha några människor involverade. Och det är precis det vi kommer behöva ha på asteroider och kanske även på månen då för att spara syre när vi är där. Tekniken är alltså inte så långt bort som man kan tro. Jag tycker det är svindlande att föreställa sig att vi ska bryta saker på månen och att det faktiskt är verkligt. Ja, de flesta bedömare verkar tro på att det i alla fall dröjer några decennier innan månbrytning är ett faktum. Men enligt Ted här som vi hörde så dröjer det kanske 10-15 år innan man i alla fall kan börja utforska. Hur länge dröjer det innan EFN-råvaror är tillbaka, tror du? Det dröjer en vecka och det är ju då nästa måndag som vi är tillbaka igen med det senaste på råvarumarknaden. Precis som vanligt, missa inte det.